Hej! Välkomna till Slottsträdgården i Malmö. I mitt tycke kanske det vackraste gröna rummet i den här staden. Jag heter Gunnel Karlsson och jag är trädgårdsjournalist. Och Slottsträdgården, ja men det hittar man på hemsidan swedishgardens.se under rubriken Malmös parker. För det här är verkligen en del av Malmös fina parker. De som ligger som ett grönt band genom hela staden. Den här trädgården den är väldigt speciell för den startades av ett gäng frivilliga som ja men i mitten på 90-talet så ville de ha en plats att odla på. För människor i Malmö som inte hade egen trädgård utan bodde i hyreshus och lägenheter runt omkring här. Så man frågade stan om man fick hyra eller arrendera en bit av den här jorden. Det jag tycker är absolut vackrast här det är de långa perennrabatten. Som är som en sån här English border. Här kan man gå en hel dag och få hur mycket idéer som helst. Så det här är liksom öppna gröna rum. Slottsträdgården är alltid öppen. Här finns inga staket, inga grindar, inget inträde. Det är bara att ramla in. Gå hit och låt dig inspireras du också. För det här är verkligen en plats att stanna i, titta på och njuta av.